börjar vi göra det enklare att parkera i stadsstjärnan. Så inför vi tre nya parkeringszoner. Röd, blå, grön i både den röda och blå zonen. Är det gratis parkering i en respektive 2 timmar. Och du kan därefter stå kvar längre mot betalning. I den gröna zonen som ligger längre ut från centrum. Finns ingen gratis tid men det kostar det mindre att stå länge. Digitala parkeringsautomater. Gratis parkering, parkeringsvakter. SMS Easy Park ska göra det enklare att parkera i centrala Trollhättan. Korttidsparkeringar, betala med app eller SMS. Zonindelningar, flexibilitet ska göra det enklare att parkera i centrala Trollhättan. Korttidsparkeringar, betala med app eller SMS. Zonindelningar, flexibilitet ska göra det enklare att parkera i centrala Trollhättan. Vi har ersatt gamla parkeringsautomater med digitala versioner för att göra betalningen enklare och smidigare. Med de nya parkeringsautomaterna behöver du varken mynt eller sätta en parkeringsbiljett i din bil. Du betalar med betalkort och anger i ditt registreringsnummer och zonkoden direkt i automaten för att påbörja din parkering. Var extra uppmärksamhet under övergångsperioden. Jag sa att var extra uppmärksamhet under övergångsperioden. Ha koll under övergångsperioden. Må överbygg glida ut i älven och försvinna för gott. Må överbygg glida ut i älven och försvinna för gott. Överby är skit, ren skit. Var extra. Glida ut i älven och försvinna för gott. Må Överby glida ut i älven och försvinna för gott. Överby är skit, ren skit.